finns att det är där i krokarna. Måste jag ha kaffe med? Ja, det är väl ändå ja. Bland det viktigaste som finns. Eller så får man ha väldigt fint och sugen. Oj, oj, oj! Här går det undan. Amen. BMW vet du. Rösta. Borde du säga av? Är du seriös? Nej. Borde du ska säga av och inte bara glömma blinkersen på det blir nästan lite kring. Ja, faktiskt. Om man lägger sig på tutan. Ja, man ska svänga. Ah. Eller så har han glömt att vänta då så det inte blir något bok. Men alltså. Ja. Vilken idiot. Vad skulle han då om det här att göra? Ja, det där var tanklöst. Ingen planering, jag ska ta fram. Ja, verkligen. Åh, herregud.